Ja, välkommen tillbaka. Vi har bytt lite platser här och i studion har jag med mig Anders Herje. Välkomna hit. Tack så mycket. Jag tänkte att du skulle berätta lite grann vem du är och vad du gör i OFF. Ja, Anders Herje heter jag som sagt och jobbar som marknadschef i OFF. Även evenemangsansvarig till våra A-matcher. Så att det är väl den huvudsysslan. Det uppfyller gott och väl mina dagar, kan jag lova dig. Marknadschef, vilka ansvarsområden har du där? Vi jobbar ju med marknadsföring av föreningen. Vi jobbar med sponsrings event. Vi jobbar med ny rekrytering av företag som vill ingå samarbetsavtal med föreningen. Vi jobbar givetvis med våra redan idag samarbetsavtal som vi har med olika företag då. Så att det är ju med marknadsföring, sponsring i huvudsak. Om du jämför ditt arbete lite grann med Superettan kontra Allsvenskan, vad är den stora skillnaden så att säga? Det är ju så att jag var inte anställd i föreningen under Superettan-tiden, utan vart anställd här i samband med vårt avancemang här i höstas. Så jag är kanske inte rätt man att svara på skillnaden, men självklart så är det ett större drag kring ordet Allsvenskan än Superettan. Massmedialt, intresset från sponsorer, intresset från den normala supporten självklart, va? Och gemene man. Så att Allsvenskan slår ju mycket, mycket högre som ord självklart, va? Just rent ekonomiskt så är det ju enorma skillnaden mellan att spela i Superettan kontra Allsvenskan. Vad tycker du om det, att det är så stor klyfta mellan de här två? Ändå, det är ändå svensk elitfotboll och det är väldigt stora skillnader. Vad tycker du om det? Jag tycker ju att vi borde gynna och vilja bredda svensk elitfotboll, och det gör man ju inte genom att ha högre, större klyftor mellan topp, som vi nu ska kalla Allsvenskan för, och Superettan då, som är då i mitt syn och sätt att se på att det är väldigt bra, framförallt i år då, väldigt bra lag, klassiska lag som är med där och som bankar på dörren, stora organisationer som är med där, va. Så jag tycker att den klyftan borde vara mindre, och om vi nu ska se att man ska få mindre av att spela Allsvenskan kontra och samtidigt mer i Superettan. Det är väl en smaksak, va. Det är klart, spelar du Allsvenskan så vill du alltid ha mer, och man kräver mer. Det är dyrare att spela Allsvenskan. Spelarna som du får hit kostar mer. De vet sitt marknadsvärde självklart, va. Så att pengar är alltid en svår balansgång var som ska fördelas mot Allsvenskan kontra Superettan. Men jag tycker man ska värna om och bidra till att statusen på Superettan åtminstone hålls eller till och med höjs. För jag läste just det här förslaget som SEF kom ut med, och som ett förslag är ju då att minska Allsvenskan. Jag personligen kan tycka att det skulle inte gynna svensk fotboll. Det skulle döda intresset betydligt mer än vad det är idag. Har du personlig åsikt i det där Jag har en hela? personlig åsikt som jag tycker att vi ska bibehålla det antalet lag i Allsvenskan som vi har idag. Jag är för att bredda svensk elitfotboll, och det gör man inte genom att diskvalificera lag som kanske inte håller måttet ekonomiskt eller organisatoriskt. För det är ju de oftast tyvärr som har de minsta resurserna att klara sig kvar i Allsvenskan, om du ska skära sex lag som det ser ut idag då. Jag tror inte det gynnar svensk elitfotboll i längden. Sen har du de här, alltid de här vill ha en spetsa till en liga, men jag tror inte det är rätt väg att gå till att börja med. Man måste till med andra medel, tror jag. Vad säger du, liksom, oftast är det ju stora, kanske inte bara stora klubbar, utan även de etablerade klubbarna i Allsvenskan som vill minska det där hela så de får en större del. Kan du förstå även deras situation, att de har mer publik, att de har större kostnader kring sina matcher? Kan du förstå dem, att de vill ha en större del av TV-avtalen till exempel? Eller, ja.
pengar överhuvudtaget. De större organisationerna har ju också ofta större möjlighet att höras och synas. Och det är kanske vi som är smala och mindre organisationer som måste ta för oss mer. Mm. Det kanske handlar om det. Det kanske vi som måste slå oss för bröstet och med stolthet visa på klubbmärket. Vi med har en åsikt. Vi tillhör faktiskt allsvenskan med och vi måste stå upp för våra åsikter och kanske vara tuffare och inte bara låta de här etablerade eller mer större föreningar i alla fall synas och höras i den här frågan. Ja. Vi ska lämna det. Det var väldigt kul att höra din åsikt till det här hela. Jag tänkte kolla lite närmare här på Malmö-matchen. Det är en stor OFF-dag. Ja. Kan du berätta lite närmare vad är det som kommer att hända den efter? Precis som du säger så har vi beslutat att ta ordet OFF-dagen till 11 september. Vi har en fantastisk möjlighet att skapa en rolig och bra stämning. Möter alltså allsvenska serieledarna Malmö FF klockan 16. Långt innan det så startar ju den här OFF-dagen självklart. Vi kan väl ta programmet lite snabbare rakt upp och ner. Klockan 10 så startar vi på Kapavallen med att spela ett sammandrag mellan Östria har drivit igång en fotboll för funktionshindrade. De har sitt sista sammandrag i sina serier. Där de kommer att spela 7-man-matcher på Kapavallen på konstgräsplan. Fantastiskt roligt att kunna erbjuda det. Och jag är säker på att de ser fram emot det här för att lira på en av Sveriges finaste konstgräsplaner. Vi fortsätter under dagen sen att ha avtäckning av Elof Erikssons byst som är flyttad upp till Kapavallen. Vi har också en öppning av våra nya souvenirshop som är uppbyggd och fräschad och kommer att vara färdig för öppning just den dagen med många fina roliga erbjudanden som folk kan köpa sina souvenirer där. Vi har självklart matchen då, men innan det så har vi också en officiell invigning av konstgräsplanen där vi det är inte riktigt beslutat hur vi ska gå tillväga, men vi ska göra en officiell invigning och ett av våra kommunalråd Sverre Moen kommer att vara den som klipper bandet där uppe då. Vi kommer också under pausen ha en manifestation där vi kommer presentera vårt samarbete där som vi och Kenty, BK Kenty Linköping har startat under våren. Där vi kommer att samla alla ungdomslag i respektive förening. Där vi kommer tåga in på arenan. Där vi kommer också att presentera det här samarbetet mer noggrant. Så att den vanliga åskådaren kan få mer inblick i vad det här handlar om. Ja. Sen på kvällen även. Sen på kvällen givetvis får vi inte glömma. Ska vi också slå ett slag för självklart att allihopa är välkomna att köpa en biljett för våran OFF-fest. Som vi i samarbete med SB-event genomför på Kulturhuset. Och där kan man köpa sina biljetter på FFs kansli, på spelhörnan, på bokhandeln, på stallkiosken. Så att det finns många ställen, många försäljningsställen att kunna. De här, jag vill poängtera också, de här förköpsbiljetterna är billigare att köpa som förköp. Precis. Det kostar 160 kronor om du väljer att du väljer att köpa. Så ja, det köp förköp helst så blir det jättebra. Sen har vi någonting som kallas för fullt hus. Stämmer. Berätta lite om det. I början på juni så var samtliga allsvenska föreningar kallade ner till Halmstad på ett möte där det skulle diskuteras publiktappet som de kallade för. De ville inte ta kris i munnen men ändå publiktappet och egentligen diskutera och brainstorma anledningen till varför det såg ut som det gjorde. De hade sett att publiken i allsvenskan hade minskat så pass mycket så att de var lite oroliga. Jag tror vi fullständigt var eniga där nere om att vi ska inte börja spela fotboll i mars. Vi ska spela bandy då. Fotbollen börjar för tidigt. Det är de fyra första omgångarna som egentligen är boven i dramat, hela det här tappet. Ja, sen har publikkurvan ökat och ligger på normalt om vi jämför med året innan. Då infördes och då lanserade Svenska fotbollsförbundet tillsammans med Svensk Elitfotboll, SEF, ett projekt som kallas Fullt hus. Där samtliga allsvenska lag fick varsin match tilldelad under hösten. Där det ska
försöka så ske lite aktiviteter under de här matcherna för att skapa lapp på luckan, som man kan kalla det för då. Mm. Då fick man samtidigt ett publikmål när man, just till den här matchen. Vi tilldelat vår match mot Malmö FFR. Och man får ett publikmål beroende på arenas kapacitet och bortasessionskapacitet. Okay. Så våra totala publikmål för att gå i land med det här projektet, det är 6500 åskådare. Okay. Så 6500 vill jag att vi blir på Kapavallen lördagen den 11 september. Ja, det har ju vidtagits vissa åtgärder. Vi behöver inte gå in på dem. Det finns väldigt bra beskrivning på officiella hemsida, atvidabergsff.se. Gå in där och läs och se till att vi är 6501 på den här matchen. Minst 6000. Minst. Kan vi säga så här också, att vi får ju alltså en premie, får ju en bonus om vi lyckas med det här. Mm. Fotbollsförbundet lägger ut 100 000 kronor till respektive förening som lyckas med det här projektet. Så det är mycket pengar. När ni kommer till Kopparvallen så går pengarna tillbaka till föreningen ifall vi lyckas. Så att vi vill att vi sprider det här budskapet så mycket vi kan ut i bygderna. Att gå till Kopparvallen, hjälp OFF att lyckas med det här projektet. Jag tror vi inte nog med att vi vinner dem på pengarna, vi skapar en fantastisk stämning på arenan också. Mm. Ja, som sagt, det finns ju mycket information att ta del av. Är det något mer som du skulle vilja pusha lite extra för? Ja, jag kan nämna det att samtliga som deltar i Åtvidabergs IFs traditionella bysjölopp, terrängloppet runt Bysjön, erbjuds biljetter till ett rabatterat pris som kan hämtas i samband med att du får din nummerlapp den här dagen. Va? Mm. Vi har ett nära samverkan här med OIF och vi har jobbat fram det här tillsammans. Då. Det var en slump att matchen och terrängloppet var samma dag. Va? Men ska vi göra något bra av istället för att se som ett problem, tycker jag. Sen här är ju självklart det här svenska spelkortet då. Mm. Svenska Spel lanserar ju hela september månad. Att har du ett spelkort så går de 1000 första in som kommer till arenan in gratis på. Så lös spelkortet, det tjänar OFF på också. Mm. Och spela gärna på OFF också. Likadant ni som spelar poker och olika andra grejer på nätet. Skit i alla andra bolag, gå till Svenska Spel. Jag har bojkottat Svenska Spel i många år, men nu går ju pengarna liksom till OFF. Då är det bättre att vi spelar där. Det var allt vi hade för idag. Tack Anders att du kom hit. Tack så mycket. Väldigt trevligt att ha dig här. Nästa vecka är vi tillbaka på torsdag och då hoppas jag få hit Andreas Thomsson och då ska jag försöka prata om Malmö-matchen som är den 11 då. På återhörande.